dessus. Du blir skrämd nu, vad händer? Vad är det för bitspel? Fan vad du skräms. Skrämmer skiten eller?
Nej. Jag äter banken. Skrabb. Do you look like a skrabb? Look like condom. Axe look like condom. Two-handed sword look like condom. Ja, det tackar jag. Hörde? Axe look like fucking hörde. Mitten är gloves eller så. Ja, just det. Det är en handska. Man lämnar nu så är man ju stenrik alltså. Fuck you. Åh, oh, fy fan. Fan var det? Sår han inte? Nej. Jävlas inte. Jävla skarab som glöm. Ska inte jävlas, det går inte. Mummy look like skarab. Mummy look like en rab. Fy fan. Rip den karuken. What an idea. What the fuck? Snacka med. Åh, oh, den spinnar. Nej, det är nekre. Fy fan, vad tråkigt. Ja, be gudarna. Pray to the godex. Fy fan, be till gudarna alltså. Se till e-gud. Look like scrappy. Jag har också suttit sugen på den. Är det värt det eller? Nej, har en dator. Sälja dator. Sälja en dator. Nej. Hur blir du för skarab? Datorn är ditt liv. Gör du det? Jag hör ju kedjorna, jag kan inte se något. Vilka kedjor? Hur då? Va? Sälja datorn är ju som att sälja sitt liv. Jag har ju treasure. Man kan ju trupa i mobilen och så spela på PlayStation. Ah! Ola, var är du? Ah! Igen då, igen då. Fick jag inte bilden? Fick jag inte bilden på? Fuck you. Ah! Ah! Fan, ser ut som en skarab. Fan, du får en jäsa alltså. Ah!
What the fuck? Åh, jag hade så mycket guld och jag hade så mycket pengar och jag hade lore, jag hade artefakt, jag hade allt. Vad fan ska han stå där för? För fan. Det var kuk. Jag får den är god.